här i Abisko fanns en konstnärskrets, en konstnärskoloni som älskade det här landskapet och som förstod att detta var något oerhört märkvärdigt. Och det här var, detta är alltså sekelskiftet och åren framåt. Och det var ju inte unikt, för det fanns ju till exempel i Värmland, vid Sjön Racken, Rackstadmuseet. Det fanns i Skagen, Skagenkonstnärerna som är så oerhört kända. Alltså konstnärer som i den här tiden, vid sekelskiftet förra, sökte upp sina rötter eller en miljö. Och det ingick i hela den här längtan tillbaka till ursprunget som fanns i Sverige. Och vad finns det för exempel på det? Jo, det är till exempel att Svenska turistföreningen startas 1885. Det är just detta, det nationella. Och att Selma Lagerlöf debuterar 91 med Gösta Berlings saga. Och Gustav Fröding skriver gitarr och dragarmonika, berättelser och dikter från Värmland. Det är märkvärdigt hur samtidigt detta är. Alltså att man har varit utomlands, man har sett andra länder. Men när man återupptäcker det egna landskapet, det egna nationella arvet. Det som ju också finns idag i högsta grad i EU-tider. Man vill vara internationell, men samtidigt så känner man sina rötter i jorden. Det är lustigt att tänka sig att de här svenska konstnärerna, de målade lappländska landskapet. Men att de inte alls har hittat på detta sätt själva att måla. Och Helmer Åslund, han hade sökt upp Gauguin, Paul Gauguin på 90-talet i Frankrike. Och till och med gått som elev hos Gauguin. Så Gauguin som var alltså samtida med Strindberg och Van Gogh som man var mycket god vän med. Han har varit lärare till Norrlandskonstnären Helmer Åslund. Och vad hade Helmer Åslund lärt sig? Om Leander Engström hade lärt sig av Matisse att måla som ni upplever det, inte som ni bara ser det. Så hade Helmer Åslund lärt sig av Gauguin att man ska ta bort allt oväsentligt. Man ska göra en syntes, en sammanfattning av ett landskap. Bort med detaljerna, inga pittoreska fjällkor eller renare eller samer i förgrunden. Utan det ska vara de stora rena linjerna. Så hade Gauguin målat i Bretagne och sen på Tahiti. Och så målade hans norrländske elev Helmer Åslund det här landskapet här uppe i Abisko. Ofta i mycket stort format, jätteformat. Tavlor som var alltså 3 meter breda, någon slags cinemaskopformat. Ägnade sig Åslund åt, som från början hade gjort tavlor på smörpapper. Han hade alltså inte råd att måla på duk med sina oljefärger, utan klistrade ihop smörpapperbitar för att han tyckte om den tekniken och också för att det var billigt. Leander Engström kom hit strax före första världskriget och då hade han varit elev hos Matisse i Paris och lärt sig ett nytt sätt att måla. Att inte måla av verkligheten utan göra en egen vision. Sin egen upplevelse av ett landskap eller en människa. Det hade Matisse lärt honom. Han hade kommit hit genom Helmer Åslund, en annan norrlänning som hade upptäckt det lappländska landskapet. Så kom Leander Engström som var från Sundsvallstrakten upp hit och förstod detta här var hans landskap. Abisko, fjällvärlden, det dramatiska, märkvärdiga landskapet, det var hans landskap. För hans eget temperament var sådant. Det var häftigt, inte lugnt.
häftigt, disharmonisk, svårt, besvärlig människa för sig själv och sin omgivning. Sådan var han. Och så målar han det här landskapet, inte som fotografier utan sett på hans eget sätt alltså. Så, som, inte som en lugn fjällsjö utan en fors som Marcus Larsson hade målat det tidigare under 1800-talet. Och han är ju ändå i kretsen av Matisse-elever som debuterar i Stockholm 1909 och som kallas de unga männen, som var han själv, Isaac Grünewald, Einar Julin och flera andra som sen skulle bli väldigt berömda. Då uppsöker de det här landskapet därför att det passade deras egen konst med våldsamma kontraster, dramatiskt, storslaget. Den mycket berömde Isaac Grünewald, som har ju det gemensamt med Leander Engström, att de båda hade varit elev hos Matisse kring 1909. Han kommer hit upp flera decennier senare, 1940, och upptäcker det här. Och varför kommer Grünewald hit? Jo, det berodde på helt enkelt att Isaac Grünewald, han älskade att fara ner till Frankrike. Frankrike, Sydfrankrike, Provence och Italien, det var hans länder. Men nu var det så 1940 att Hitler hade ju stängt av hela Europa. Hela Europa var ju ockuperat av tyska krigsmakten. Och inte ens Isaac Grünewald, som kunde lyckas med det mesta, kunde komma ut till andra länder. Därför söker han upp ett annat landskap. Och så har han sett sin vän, årskamrat Leander Engströms Lapplandsbilder, och därför far han upp hit just till den här platsen för att ge sin upplaga av det hela. De ville som varje ny generation söka nya vägar, nya stigar, och det var en av anledningarna till att de for hit upp till Abisko och hade denna konstnärskoloni som fanns ju under decennier och som ju fortfarande existerar. Hey, all in